Här har vi ett värmeljus som jag ska visa. Här har vi en eltändare. Jag ska visa hur man gör. Man trycker på knappen här. Händer ingenting. Det finns en spärr här. Nu ser vi hur mycket batteri det vi har i den här tändan. Och så trycker vi på knappen här. Så blir det stråle. Och samtidigt som jag trycker på den så pulserar den här. Så här ska man göra. Det är lite svårt att göra på film, men jag gör så gott det kan. Då är vi veken. Tada! Nu har vi eld. Så det här är en jättebra investering. En eltändare. Cirka sådär 100 gånger kan du tända på ett batteriladdning.